Under onsdagsförmiddagen höll Kontantupproret och Centerpartiet ett seminarium tillsammans med Riksbanken om vikten av kontanter både nu och i framtiden. Kommer kontanter verkligen vara nödvändiga i framtiden? Det har precis varit ett seminarium om kontantfrågan. Skulle du kunna sammanfatta lite kort? Ja, men precis. Vi har haft ett seminarium här i Sveriges riksdag med olika samhällsaktörer som på olika sätt drabbas av det här kontantlösa samhället som vi är på väg mot. Det handlar om brottsutsatta kvinnor, det handlar om svensk beredskap, det handlar om funktionshindrade pensionärer som alla är beroende av kontanter. Och mitt huvudbudskap idag var väl att Sverige är idag ett undantag i en internationell kontext, eftersom vi är det enda nordiska landet som saknar någon slags lag eller riktlinjer kring rätten att använda kontanter. Under seminariet så presenterade du ett utredningsuppdrag. Skulle du kunna berätta lite mer om det? Utredningsuppdraget fick jag den 12 januari i år av finansmarknadsministern och regeringen. Och då ska jag då helt enkelt utreda möjligheten, vilka möjligheter det finns idag att använda kontanter i Sverige. Eventuellt föreslå ny lagstiftning för det man kallar livsnödvändig konsumtion, det vill säga drivmedel, livsmedel och medicin, samt eventuella andra nödvändiga författningsändringar. Så jag har ett ganska brett uppdrag att kunna föreslå det som vi finner under utredningsarbetet där det saknas insatser för kontantanvändandet helt enkelt. Varför ser du att det är viktigt med kontanter i framtiden? Oerhört många perspektiv. Som sagt, vi har äldre, inte alla men vissa äldre som är beroende av kontanter i sin vardag. De kanske har fått en nedsatt syn, kanske har svårt att hantera PIN-koder eller kanske rädda för telefonbedrägerier som drabbar oerhört många idag och kostar många miljonbelopp. För funktionshindrade som har svårt att hantera digitala betalningssätt. För integriteten, rätten att vara anonym tycker jag är viktigt också, inte minst för de 14 000 kvinnor som lever idag med anonym identitet som inte vill lämna digitala spår efter sig. För dem är ju rätten att vara anonym väldigt viktig. Och svensk beredskap, en fråga som inte minst har aktualiserats mycket på senare år efter Rysslands invasion av Ukraina. Så det här är en fråga med oerhört många perspektiv som jag tycker är viktig och som nu har kommit upp på den politiska dagordningen. Hur arbetar Sverigedemokraterna med kontantfrågan? Idag var jag här i egenskap av utredare, men om jag sätter på mig den partipolitiska hatten då, som Sverigedemokraternas riksdagsledamot, så har ju vi drivit frågan utifrån perspektivet att vi anser att rätten att använda kontanter bör lagstiftas. Och det var ju också SD som drev fram den här utredningen i samarbete med regeringen. Men det är Sverigedemokraterna som har sett till att vi idag har den här utredningen på plats. Hur ser du på utvecklingen av kontanter på en EU-nivå? Det har tagits lagstiftningsinitiativ för att lagstifta om rätten att nyttja kontanter, om att näringsidkare ska acceptera kontanter som huvudregel, men att det får finnas undantag till det. Detta är stark kontrast till hur det i praktiken funkar i Sverige, där de allra flesta näringsidkare nekar kontantbetalningar, men det finns undantag till det. Så att utvecklingen i vår omvärld går ju åt rätt håll så att säga, på många platser i världen. Det var mitt budskap idag också, att Sverige sticker ut eftersom vi idag saknar kontantlagstiftning i relation till våra nordiska grannländer och i relation till euroländerna också. Tack så mycket.